alla fina och välkomna tillbaka till en helt ny video här på min kanal. Idag så har jag en liten vän med mig här som jag älskar mest av allt. Jag är så jävla blek också. Idag så gör jag ett samarbete med ett sminkmärke som heter Bourjois Paris. Det är ett så himla bra sminkmärke tycker jag. Jag har faktiskt testat dessa produkterna under en tid för att se vad jag tycker om och sådär. Ni kommer få ett litet klipp från Bourjois produkter, alla deras produkter som jag har fått hem. Då, ni kommer få ett litet klipp av det här nu. Mycket smink verkligen, och jag har valt ut några av mina favoriter som jag kommer använda i den här videon och göra en sminkning av. Så att, ja, jag tycker helt enkelt att vi sätter igång, och detta är då ett samarbete med Chloe. Du kommer att förstör nu. Detta är då ett samarbete med Bourjois Paris smink, och jag är så himla glad av att få lov att göra det här samarbetet, för att jag älskar ju verkligen smink. Alltså jag har fastnat vid smink så mycket. Nu ska jag sluta prata och vi sätter igång med den här sminkvideon nu. Jag får hoppas att ljuset är helt okej. Jag har en studielampa och det är så himla mörkt ute och klockan är ändå 11. Jag kommer faktiskt börja med en primer från Bourjois Paris. Healthy Mix heter den här. Den här har jag testat och alltså, jag tycker den här är så himla bra, helt ärligt. Jag tycker om denna super super mycket. Jag tycker att denna hjälper till foundationen att hålla mycket bättre. Och jag testade att ta utan primer och jag tycker att den här gör så att det håller mycket mycket bättre. Jag kommer att titta ner lite grann för att det är här min spegel är, men jag tror ni står ut ändå. Ni ser ju vad jag gör. Den tar jag bara i hela ansiktet och smörjer in den med händerna. Den här ger ingen färg. Jag ändå ser att jag blir röd, men det är bara för att jag tar mig i ansiktet. Men den här ger ingen färg och den är så himla lätt på huden, vilket jag tycker om. För alltså, primers som man känner väldigt mycket, det tycker inte jag om. Sen kommer jag använda foundation från Bourjois Paris. Healthy Mix heter denna också. Och detta är nummer 54. Den är kanske lite mörk för mig nu för att det är vinter typ snart och jag är super super blek på vintern. Alltså det är så hemskt att man blir blek. Men jag kommer i alla fall ta typ två stycken klicks på min hand. Sen kommer jag blanda ut det med en beauty blender för att jag tycker om det bäst. Men jag tar och doppar mitt finger och gör små cirklar i ansiktet. Och sen börjar jag blända ut den. Nu har jag lagt på foundationen och jag tycker att den här foundationen är väldigt bra för att den blir väldigt lätt på huden. Och jag vill också bara säga att jag kommer vara helt ärlig om dessa produkterna. Jag kommer säga exakt vad jag tycker, bara för att det här är ett samarbete så kommer jag fortfarande ha min ärliga åsikt. Men jag tycker i alla fall att den här foundationen är väldigt bra om du vill ha, ja men du vill ha väldigt naturligt, och den täcker fortfarande väldigt mycket men den känns knappt på huden. Det känns inte som du har någon foundation på dig. Så jag tycker om den här väldigt väldigt mycket. Den är väldigt, den ligger sig fint på huden. Sen så kommer jag använda en concealer i vår Bourjois Paris Healthy Mix, är det samma. Det här är nummer 51. Jag tycker om att få packningarna på dessa. Jag tycker att de är väldigt fina. Så det är verkligen ett stort plus. Den här concealern har jag faktiskt inte använt. Jag har använt en lite mörkare för att ni kanske såg att jag har fått hem flera stycken olika färger. Så jag har faktiskt inte använt denna ljusa. Så att det ska bli jättekul att se hur den blir. Just nu ser den väldigt gul ut. Ni kanske inte gör det i kameran, men den ser lite gul ut. Men det kanske blir bra ändå. Sen blandar jag ut det med en beauty blender igen. Wow, alltså jag älskar ju den här concealern. Den täcker väldigt, väldigt bra.
kolla upp i viewfinder, men det är bara för att jag ska själv säga. Men wow, alltså jag är imponerad av den här concealern. Nu så känns den väldigt bra och den täcker faktiskt väldigt bra. Jag ska ta på min lilla kompis här också. Och se om... Och här var en till kompis. Och så ser vi hur bra den täcker det där. Den täcker inte så där jättebra på till exempel en kompis som är här. Utan med rödheter. Men den är väldigt bra under ögonen. För att jag tycker fortfarande ljusar upp väldigt bra. Men att täcka saker, om du har en stor finne eller så, så kanske inte detta är den bästa till det. Men väldigt fin under ögonen. Nu kommer jag använda ett puder. Och det här pudret har jag faktiskt inte testat. Så jag har inte ens öppnat det. Så här ser det ut. Så jag tänker att vi tar lite i locket. Och det är då ett löspuder. Jag tar så här lite ungefär. Bara för att se. Det ser väldigt rosa ut. Hoppas att det inte blir liksom rosa i ansiktet. Jag kan inte säga så mycket om pudret. Det luktar väldigt mycket. Och det är en fördel och nackdel för många. Många gillar inte när det luktar. Jag är inte sådär jätte... Jag bryr mig inte sådär jättemycket att det luktar. För att det luktar verkligen inte äckligt. Men pudret känns bra. Det lägger sig på väldigt fint. Det ser verkligen inte konstigt ut överhuvudtaget. Så att det här pudret gillar jag faktiskt. Nu går vi över till bronzer. Och det här är så... Alltså jag tycker om det. Gud, det luktar jättegott också. Wow. Ja, alltså jag tycker det är väldigt cool förpackning. Är väldigt annorlunda. Jag tycker om den här förpackningen väldigt, väldigt mycket. Jag tycker att de ska faktiskt ha stor eloge, eller vad man säger, till deras förpackningar. För att de är sjukt snygga. Bronzer gillar jag verkligen eftersom den ger en sån himla fin och naturlig färg. Det är verkligen inte för mörkt och det är man verkligen så här diskret för att man bara vill bronsa upp ansiktet lite grann. Bara för att det inte ser liksom så ljus ut. Så den här, jag tycker om den väldigt mycket eftersom den ger en väldigt naturlig och fin färg. Så att, alltså den här på riktigt kommer att bli min nya favorit, helt ärligt. Alltså. Wow. Sen kommer jag använda ett Rouge och det här är ju faktiskt, alltså jag tycker att det här är väldigt bra för att den är liten men det är ändå mycket produkt i den. Man behöver ju verkligen inte mycket Rouge på sig om man inte gillar det såklart. Men jag gillar den lilla förpackningen för att den är väldigt enkel att ta med sig. Inget klumpigt utan lätt och det är magnet på den. Så det är lätt att få upp och skitbra tycker jag den är faktiskt. Jag kommer använda den med en sån här snedskuren borste. Ja. Man behöver verkligen inte mycket för att, alltså shit, den här var jäklar lite pigmenterad. Man behöver absolut inte mycket produkt för att det ska bli väldigt mycket färg. Jag tycker om det för att alltså det är bra eftersom den är så liten och det är fortfarande mycket produkt. Men alltså den håller ju så himla mycket längre också när det är mycket färg på den. Alltså när den pigmenterar. Jag tycker om det verkligen. Alltså jag är imponerad. Alltså det här är skitbra helt ärligt. I love. Nu glömde jag en sak och det var highlight. Men jag tänker, nu har jag puder och sånt på mig men jag tänker... Vi kör ändå för att man kan inte missa highlight. Alltså det går inte. Så detta är en highlight som är i kräm. Eller vad säger man? Den är flytande säger man så. Nu testar vi den här. Den här har jag faktiskt inte heller testat. Åh gud. Jag tänker att man behöver inte så himla mycket. Jag är jättenervös för det här. Och jag tar den med fingret och bara gör så här. Och nu har jag ju puder över. Det kanske man inte ska ha. Jag vet inte om det är lättare att göra det här med en borste. Eller om det är lättare att göra med fingret. Jag har faktiskt aldrig i hela mitt liv använt en kräm som här. Så heter det. Kräm highlight. Gud, jag tappar orden. Kameran dog såklart, så jag vet inte vad jag riktigt avslutade. Jag skulle säga att det luktar, men det luktar inte äckligt. Och därför har jag inget problem med att det luktar jäkligt mycket lukt. Helt ärligt, det stör inte att det luktar liksom, för att det är en sån god doft. Nu får ni ha återseende här med, vi tar lite puder. Ta puderborsten och så får vi fixa det lite grann. Men ni får lite återseende med att jag aldrig använt det tidigare. Och ni vet att jag är typ lite nybörjare på smink. Men, jävlar, förlåt, men shit vilken glow. Wow!
alltså helt ärligt talat, jag är så himla imponerad av dessa produkterna. Det blir, alltså det är så himla naturligt och fint, alltså så himla bra. Nu kommer jag använda ögonskugga och ögonskugga med 3 borstar, men jag kommer använda dessa 2. En som är en ljusare färg, en som är lite mörkare. Den här mörka kommer jag lägga i globlinjen och den här kommer jag lägga som en bas på ögonlocket. Någonting jag vill att ni ska veta med det här är att om man blötar borstarna, nu har inte jag gjort det, men om man blötar borstarna så blir det ännu mer pigmenterat. Så om man vill ha det ännu mer pigmenterat än vad ögonskuggan är, så tycker jag verkligen man ska blöta borsten. Jag brukar själv inte blöta borstar för att få det mer pigmenterat och har aldrig testat det heller. Om man vill ha mer färg så tycker jag att man ska blöta borsten. Nu vill jag ha det väldigt naturligt så jag kommer inte blöta borsten. Bara för att ni ska se hur det ser ut när man inte blötar borsten. Så jag tänker att ni får komma lite närmare nu så att ni får se det lite bättre. Och nu ser ni också basen på nära håll. Ja, jag tycker att det är väldigt fint förutom den här jäveln som förstör allt. Men alltså annars väldigt, väldigt fint. Jag tycker att basen har lagt sig väldigt fin. Och highlightern, alltså. Ni får också återseende med att jag är väldigt, väldigt blek. Jag kommer börja med att ta en liten borste och ta den ljusa färgen. Och förpackningarna är likadana, det är magnet. Väldigt fina, bra att det finns en spegel med. Ja, som sagt, blöta borsten om du vill ha mer pigmentering på den. Jag tycker absolut det inte blir något fallout, att ögonskuggan liksom faller ner. Det blir inget sånt, tycker inte jag, inte vad jag har märkt med den ljusa ögonskuggan hittills. Som ni ser, jag har tagit ganska mycket nu. Det blir inte jättepigmenterat. Men om man blötar borsten så blir det som sagt mer pigmenterat. Nu kommer jag använda en annan borste och ta den lite mörkare färgen och lägga den i globlinjen. Och den är väldigt fin mörk färg. Den är absolut inte svart, men väldigt, väldigt, väldigt mörk. Och jag tycker att de lite mörkare färgerna är väldigt bra pigmenterade fast man inte har blötat borsten, så att, och jag gör så här, så att det är liksom, jag tycker att det är bra pigmentering ändå på de mörka. De ljusa är väl inte superbra, men absolut de mörka. Så där, jag tänker även att vi lägger lite ögonskugga ner här under ögat, bara för att det ska sitta ihop lite mer. Nu efter att ha lagt ögonskuggan, jag är inte så där himla duktig på att lägga ögonskuggan, men jag tror ni fattar grejen. Ja, men efter det så kommer jag nu använda en mascara faktiskt. Jag kommer använda den här mascaran, Twist Up The Volume. Det här är en borste, nu ska vi se, för nu ska jag visa er här. Som ni ser nu, så ser den ut så här, och sen kan man vrida på den. Och så blir den mindre. Jag hoppas att ni förstår vad det jag menar eller ser. Jag kommer använda det stora hållet på den. Jag har inte böjt mina ögonfransar, utan jag tänker att jag vill se resultatet hur det ser ut utan att ha böjt ögonfransarna. Hur mycket volym det ger. Sådär, nu är mascaran på. Jag tycker att den är väldigt, väldigt fin. Den ger inte massa klumpar, för det tycker absolut inte jag om. Den är väldigt naturlig på fransarna. Den ger faktiskt ganska bra volym. Så jag är faktiskt imponerad. Nu har jag fått lite mascara av mina ögonlock, men står inte det. Men jag tycker faktiskt den här är väldigt, väldigt fin. Väldigt naturlig, och om man inte vill ha så mycket mascara men ändå får volym, så är den här verkligen perfekt. Och jag tycker det är väldigt, väldigt coolt och väldigt bra att det finns en sån här man kan snurra på. För att om man vill komma åt lite lättare så är den här helt perfekt. Och om man vill få med hela fransen, superbra. Jag är så imponerad. Nu är sminkningen klar. Jag är så himla nöjd av alla dessa produkterna. Jag har faktiskt några favoriter, och det måste vara bronzert, som jag tycker om för att det ger väldigt naturlig färg. Absolut inte för mycket, så att det här är faktiskt min favorit och jag kommer använda den här så himla mycket. Sen så är den även foundationen som ger en väldigt fin färg, och även att den lägger sig väldigt fint på hyn. Och den är inte så himla tjock, men ändå, om en täcker ändå helt okej. Okay. Sen det sista måste nog vara rougen, för att nästan alla rouge som Bourjois har, för att jag tycker att de är så himla pigmenterade och de behöver inte mycket. Jag gillar att de är väldigt små för att de är lätta att ta med sig. Wow, detta är typ
Ja, men typ mitt favoritsminkmärke hittills är vad jag har nu. För att allting blir, alltså allting är så himla fint. Alltså jag, mitt favorit, nya favoritsminkmärke är Bourjois. Om ni vill kika in några av dessa produkterna eller är nyfikna så finns det en länk ner i beskrivningen där ni kan gå in på deras hemsida för att kika lite mer. Så glada för att ha gjort detta samarbete. Wow, jag är så nöjd. Det här är då min helt ärliga åsikt om produkterna. Så jag ljuger inte bara för att det här är ett samarbete. Jag hoppas i alla fall att ni gillar den här videon och så får ni ha det bäst. Puss och kram. Hejdå!